Hej. Mikael Bellst av Gävle. Ja, det var det. Som är 10 år gammal. Och har skrivit här Kiss med stora bokstäver. Mm. Vad är Kiss för någonting? Det är en popgrupp. Ja, det är det. Och det är inga vanliga S på slutet, utan det ser ut som ett bakvänt Z som de stavar Kiss med. Ja, Mikael, Gävle har varit med, det är bara 2 veckor sedan Gävle var med i det här programmet nu senast. Är det en bra stad som du trivs i? Ja, det är kul här. Och mest kul det är tydligen att hålla på att uppfinna saker. Mm. Vad har du uppfunnit då? Ja, det är en annan kompis och jag och hans lillebrorsa. Jag uppfinner en bob av något slag. På vintern har man skidor under den. Och på sommaren när snön smälter bort och biter och sätter på hjul istället. Jaha, vad bra. Så ni kan använda den året runt. Mm. Vad är den byggd av för någonting? Ja, vi började med att bygga den av en stor låda vi hittade. Och sen hittade vi lite grejer, mattor och sånt här vi la i. Jaha. Mm. Och det var din idé kanske, eller? Nej, det var bådas. Bådas idé. Och så kanske du har uppfunnit något mer, jag vet inte. Mm. Det där tycker jag låter som en fin sak. Du, ditt önskejobb, är det att bli uppfinnare? Ja. Du skriver här att jag skulle vilja bli professor i uppfinningar. Mm. Till och med. Men jag håller på och skriver böcker också. Gör du? Ja, han och jag. Jaså? Jag skriver 5 stycken. Vad handlar de om? Ja, det är väl lite berättelser och bovar det. Är mest äventyrsgrejer alltså? Mm. Hur gör ni då när ni är 2 stycken som skriver? Vem bestämmer vad som ska stå där? Ja, vi sitter och tänker, så ser vi åt varandra så där ibland och skriver det och det. Mm. Och då skriver vi låtar också. Gör ni det med? Mm. Sjunger ni låtarna själva sen? Ja, vi spelar in dem på band. Jaha, du. Gör vi med böckerna också. Och hur många låtar har ni gjort? Ja, det kan jag inte räkna upp. Skriver du både text och musik då? Mm. Kan du någon låt utan till? Nej. Kommer inte ihåg den. Kommer du inte ihåg någon låt? Nej. Vad heter de här låtarna? Kommer du ihåg några namn? Mm. Det kommer inte på. Vi kan vänta med låtarna. Vi kanske får höra dem i radio någon gång. Därför att du skulle ju kunna göra så här att du skickar in det här bandet till ett program som heter Blandat banda. Ja, jag vet. Det vet du, ja. Mm. Har du provat det någon gång? Nej, men vi tänkte göra det. Ja, men det tycker jag ni ska göra då, så kanske vi får lyssna på de här låtarna. Jag tänkte först be dig sjunga en låt nu, men det kanske vi ska vänta med då. Mm. Ja, då skickar du in dem till Blandat bandat istället. Vill du ha adressen dit, eller har du den? Ja, den har jag redan. Den har du redan, ja, men alla andra kanske inte har den. Så att vi säger den en gång till. Den är Sveriges Radio 10909 Stockholm. Blandat bandat. Mm. Det är samma postnummer som till upp till 13 förresten. Mm. Nu ska du få en fråga, Mikael. Och så får vi se hur går med den. Vad vill du ha för någon? Nummer 13. Nummer 13. Nummer 13. Ett ögonblick, va? Så jag får ta fram den. Grekisk-romersk står det. Vilken idrottsgren tänker du på när du hör ordet grekisk-romersk? Det är en stil det där. Den andra heter fristil. Det är en kraftsport det här. Mm. Håller du på med några idrotter? Nej, inte så mycket. Nej. Vi har en juniorvärldsmästare som heter Frank Andersson i den här sporten. Vi har haft många mästare förresten. Mm. Vad är det för sport, tror du? Doping. Ja, det är rätt. Kunde du det själv? Ja. Det var bra gjort. Jag tänkte på Frank Andersson. Kom jag på att det var brottning. Ja, just det. Mm. Då så. Då ska vi spela för dig lite grann med Kiss här. Mm. En låt som heter... Hot Van Halen.
Hotter than hell, ja. Varmare än i helvetet. Mm. Handlar om. Då måste det vara en tuff låt då. Mm. Hej då, Mikael. Hej då. Den Hell med Kiss spelade vi för Mikael Bellstav 10 år i Gävle.